Hej, välkomna till en ny video. Jag har en gäst, eller vad man nu ska säga. Kompis över, och vi ska prova mina slime. Jag får inte säga hennes namn och jag får inte visa hennes ansikte, men ja, jag har redan tagit ut en slime, för alltså, det är typ pärlor i. Det är jätteskönt. Jag har också tagit ut den. Och det luktar jättegott. Det är så här, det är rosa, blå och lila pärlor. Och det får en 10 av 10, för det här är mitt favoritslime. Jag har något rosaaktigt. Så det får 9 av 10. Men vad tog det där vägen då? Det är ett slime. Vad heter det efter? Skit i det. Här är det. De två är mina favoriter. Jag ska välja här nu. Jag har ganska många favor, men skit i om du tar mina favos. Just det, sen så har jag det här. Det är liksom blått med frukter. Och jag har... Man kanske inte ser frukterna så bra, men... Och jag har ett sånt här slime. Som är med massa med kulor i. Och det är väldigt skönt. Ser ni? Ja, det är så här frukter. Och det får en 5 av 10, för alltså, det är inte så där jätteskönt, för man kan skära sig. Och det här får en 6 av 10. För det är väldigt skönt. Sen så tar jag det här. Alltså det här gjorde Tuva. Det är skitmånga så här pärlor i. Eller kulor, eller vad man nu ska säga. Alltså, kolla. Vi fick ta ut typ 1000 sådana här. För att det blev för många. Fast det är ändå jätteskönt. Får jag säga mitt? Ja. Det är typ orange. Och massor med gula kulor i. Ja, så är det glitter också. Och den får en 5. Sen så tar jag det här. Det här gjorde jag för några minuter sedan. Typ 10 minuter sedan. Eller 11 eller något sånt. Ja, men det är jättebra tycker jag. Det är rosa med rosa så här kulor. Det luktar jordgubb. Pokar skitbra och är jättestretchigt. Och crunchar jättebra. Så det får en 10 av 10. Jag typ likadant. Nej, jag glömde göra poäng. Gör inget. Jag har typ ett blått. Förresten så skulle vi bara visa de här. Det här får 9 av 10. Det här är blått med massor med blåa kulor i. Här är mitt sämsta slime. Det får en Jag försökte rädda det här med raklödder och vatten, men det gick inte så jättebra. För alltså kolla. Man ska min kompis Molly har sagt att det ska inte gå sönder när man drar det snabbt, så är det jättebra. Kolla, nu när jag drar det här jättesnabbt. Ja, det är inte alls bra. Så vi lägger i det. Jag tog något... Sen så... Jag tog något grönt blått. Det kanske ser ut som en LOL-boll, men alltså... Ja, jag köpte och det är några kulor i och så. Det är jätteskönt, så det får en 6. Det är tuber. Alltså det är inte så där jätteskönt, men det ser typ ut som... Vad ser det ut som, tycker du? Typ en boll av kulor. Jag tycker att det ser ut som typ honung på något slag. Ja. Ungefär. Men den får en 10 av 10 för alltså det är jätteskönt. Den är inte stretchig eller pokig, men alltså det är jätteskönt att liksom bara hålla på med den så här. För om man är stressig då kan man bara, kom igen nu då.
Typ så. Jag tog ett gult med massor med pailletter i och det var Det som är jättebra, det är att det är så här hål här. Så att det kommer in lite luft och det behöver det. Och nu ska jag använda det här. Ja. Fast vi ger inte poäng. Nej. Och vi kommer sluta ge poäng nu. Alltså det här är jätteskönt tycker jag. Det är så här. Ser ut så här. Det är orange, lite glitter och några pärlor i. Så, ja. Gud, det liksom dånar i hela huset typ. Men, ja. Har du använt alla de här? Ja. Redan? Jag har bara använt 1, 2, 3, 4, 5, nej 1, 2, 3, 4, 5, 6. 7. 7. Du har 1, använt 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7. Ja. 8 med det här. Ja. Va? Men jag ska använda typ samma. Det är samma fast det där är lite smutsigt. Och det här är mycket dåligare. Men Det var jag jättebra. lägger det här i den här burken för jag tycker inte om den. Jag kommer prova det här. Oj! Glitterblå. Det här är Blå. jättesnyggt. Alltså det är ganska lite så här pärlor i, men det är snyggt. Och det är jättefin färg. Ser du vad fin färg är? Ja, det blir jättefint. Ja, det var jättefin. Jag pussade precis mitt slime. Men sen i slutet av videon så ska jag visa 2 av mina bästa slime. Och sen så får ni skriva i kommentarerna 1 eller 2. Som jag gjorde på en av mina TikTok-videos. Och här är till så här, här är ett genomskinligt med frukter i. Så de ser ut så här. Så. Och jag kommer prova något som ser ut så här. Det kanske låter lite konstigt men ibland så pratar jag skånska och ibland så pratar jag stockholmska. Men mest stockholmska. Vad är det för något? Men det är så som vi pratar nu. Ja. Eftersom vi bor inte direkt i Stockholm men vi bor i en by nära Stockholm. Alltså väldigt nära Stockholm. Det är typ 5 minuter. Sen så är man framme vid Stockholm. Eller? Nej, 10 till. Nej, 30 minuter. Ja, 30. Det är inte jättelångt att åka. Om man har något att göra i bilen. Mitt Oh ser my ut så god, jag här. hittade precis en jättefin. Mitt ser ut så här nu. Som en pannkaka. Jag har inte sett den här, men alltså. Fokus. Den här är väldigt sånt här stretchigt. Så att det kan dras ut jättelångt. Ja, men det är så här en Ja, det här är vindruva. jättebra. Det är så här Men det är inte vindruvestäng. jätteskönt. Eller vad man ska säga. Men det är skönt tycker jag. Det är skönt tycker jag. Jag kommer ta det här. Det. Jag vill hålla på med det. Men ta det då. Du kan Oh shit. Här är en av mina favoritslime. Alltså, jag älskar det här. Kolla. Om jag drar det snabbt nu. Ser du? Det är typ bra. För att om man drar det snabbt. Då ska det inte gå sönder. Men det här är ganska bra. Eller det är jättebra. Nu kommer det här ramla ner lite. För det är jätteskönt. Så ja. Men det kommer en del 2 för annars så kommer det att... Den här videon blir jättelång. Ja. Och det kommer inte ni tycka om. För då kommer ni sitta här och bara... När är ni klara? När ni är gamla.
Och typ Ska 99 år. vi sluta den här videon och fortsätta nästa video? Nej, för vi har bara pratat i 10 minuter. Har vi? Ja. Vet du det? För att man ser det där uppe. Okej. Men Vi kör lite till då. ja, vi kan köra tills det är 12 minuter. Ja, då provar jag. Då kör vi 2 minuter till. Jag kommer prova det här då. Jag älskar det här slimet. Oj, det var ganska fint. Men Det är inte så här kul. det är inte så här Nej, jättebra. det var inte tycker jag. jätteskönt. Nej. Va? Nej. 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 Nej, jag vill. Oh my god, jag tar det här. Oh my god, jag tar det här. Jag har redan testat det här. Välj tre slime som vi ska hålla på med. Jag väljer 3. Okej. Och jag börjar med det minsta. Och det är då det Men jag ska här. bara välja. Alltså det här är så fint. Det är så här frukter i. Och så är det typ havfärgat. Typ. Alltså ser ni? Ja, det är jättefint. Får kolla. Det är stretchigt. Så, jag har valt. Och sen så... Ja, det är jättebra tycker jag. Jag ska välja den sista då. Och det är typ studsigt. Oh, kolla. Kolla. Så, jag har valt 3. Jag har valt 3. Och de ser ut så här. Ja, de syns inte. Bra. Ja. Jag börjar med det här. Och det är så här rosa. Eller det är rosa. Man ser inte det för hon vill ju inte visa. Men det ser ut så. Det är typ, vänta, jag kan visa. Det ser ut så här. Det där gjorde jag igår. Gjorde du? Ja, det blev så jättebra. Eller nej, det där gjorde jag idag. Gjorde du? Innan jag kom. Eller va? Nej. Vilket var det jag gjorde idag? Jaha, det här gjorde jag idag. Det här vill jag också Visa. Ja, men nu har det gått 12 minuter, men skit i det. Vi kör Ja. lite till. Ja, alltså det här är så fint. Det är så här blått med typ pappersbitar i. Se. Ja, ni såg. Det här var jätteskönt. Men det kommer en del 2 bara så att ni vet. Vi kommer sluta här. Och sen så har jag ett Vi har grönt massa slime. kvar. Ett grönt slime. Det här, alltså min favoritfärg är dessutom grön. Så det här är jättebra. Jag har ett kvar nu. Men vi kör bara till 14 minuter. Och Ja. jag har också bara ett. Så vi har 1 minut på oss kvar. Eller ja. Och det är blått med massor med blåa kulor i. Det här Jag kan visa är- det. Det är typ genomskinligt. Det där gjorde jag Det är idag. Det här är gult med gula pärlor. Och ja. Så ser det ut. Men vi syns i del 2. Eller hashtag 2. Peace!